läste Erika Berg, bla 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 bla, förstår din situation, bla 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 bla. Här. Med hänvisning till rättviseprincipen så är det sedan länge beslutat att samtliga medlemmar nödgas inneha giltigt läkarintyg, vilket styrker apnogernas besvärsbild. Som om jag skulle fejka det här. Innan vi säger godnatt så vill jag rikta mig till er på Apnéförbundet Väst. Det är nämligen så här att jag ska filmas här när jag sover utan CPAP:en för att registrera antalet apnéer så att ni får se det. Och det här kommer ske i 4 timmar och sen kan ni bara multiplicera det med 2. Och jag bifogar hela den här sömnvideon tillsammans med kortare intervjuer. Och om det nu är så att antalet apnéer kommer upp till det antal apnéer som ni kräver för att jag ska få inträde i ert förbund, så anser jag mig berättigad inträde. Så. Så, godnatt.